efter en lyckad ringduvjakt så har man ofta en snabb tillvaratagning. Går fort att ta reda på bröstbitarna. Och jag gör det här i regel ut på fältet redan så de är färdiga när jag kommer hem. Och då sätter jag tummarna emot mot halsen och huvudet så här. Djupt mot bröstet på det här viset. Och så blottar jag bröstet så här. Simpel tillvaratagning. Det går fort. Lite skillnad med änder och annat. Sen tar jag bara fingret. Stoppar in fingret under bröstbenet så här. Och sen knäcker jag den bakåt. Så. Och här finns det faktiskt också lite annat gott. Som hjärtat exempelvis. Som man kan trä på. Och sen går jag in i leden. Och knäcker till på det här viset. Då var tillvaratagningen färdig. Och sen kan man göra massor med kul saker utav den här. Man kan grava den. Man kan göra tartar på den. Och man kan steka den. En fantastisk god maträtt. Vilket vilt.